kära Shirley. Nu vet ju vi alla här att jag är den största Shirley-givaren som finns, eller hur? Så jag tycker du ska vara glad och stolt över att du får komma två här ikväll. Ja, jo, men absolut. Hallå. Hade inte jag vunnit tre gånger redan så hade jag varit överlycklig. Så jag tycker du ska vara stolt och glad. Fast det är tacksam och så. Carola, nu var du inte ens med i bland de här 15 bidragen som du kan rösta på här kväll. Så att, hur förklarar du det? Att det blir jättedålig stämning här nu. Så bort med dig. Gips på mig, tack. Ja, hallå. Ja. Nej, men hallå, vad underbart för er. Nu är jag ju här, ja. Som lycka. Som liksom en försenad påskebrasa kan man säga att jag är. Åh, för jag är så eldig liksom, ja. Nej, men det är så härligt. Vad glada ni blev nu. Så överraskade, lite chockade. Ja. Nej, men alltså jag hörde ju slagen och då bara kom jag. På alla sätt kan man säga. Åh, ja då, jag är lite skön i det. Det vet ju alla. Härlig. Nej, men alltså. Vad älskar ni med mig? Ja. Det gör jag också. Det är så fantastiskt. Ni borde känna på det någon gång. Ja, tar du kort nu? Ja, ser bra ut. Som vanligt. Oh yeah. Nej, men som sagt, det är så härligt bara jag liksom. Jag bara vaknar sen på morgonen. Helt naturligt vacker också. Och så bara ser jag mig i spegeln. Och så tänker jag, det reagerar jag ju. Och så bara kommer ur mig. Halleluja! Gör det jag alltid, lite halleluja. Men också, det strålar en stjärna. Förunderlig bild. Och så tänker jag att jag är stjärnan då. Och så sjunger jag den hela dagarna. Det känns jättebra. Ni kan prova det. Vad är alla blommor jag kan kasta på er? Finns inga här? Det är jättemärkligt. Jag får ta vad som helst här. Vi har här. Oh. Så där. Och den är nästan tom. Nej, jag är inte riktigt så fin. Men nästan. Nej, men vad roligt för er att ni är väldigt nära mig. Du vågar liksom inte ens titta hit nu. Drick du lite vatten där, ja. Medan du gör det så kan jag ju bara... Alltså, det är, livet är ju orättvist. Jättetråkigt för er som är lite längre bort. Liksom, inte komma riktigt ända nära, ända fram. Men ni får vara glada för det lilla, liksom. Hallå, du! Var det gott? Ska du inte dricka lite vin också? Nu ska du få med någonting här, förstår du? Mm. Nu kommer det bli halleluja moment för dig. För jag tänker nämligen ta på dig. Ja, har du fixat ordentligt ju. Men det spelar ju så där. Nej, men alltså, du kommer inte att tvätta dig. På jättelänge, så äckligt. Men är det värt? Nej, men jag går vidare i livet. Så kommer jag studsandes upp här bara så. För jag är lite exalterad idag, det gör det. Och så tänker jag, vad har vi här? Vad har vi här? Mitt tjänstefolk för kvällen. Nej, men se. Men se vad det heter, lilla rara, valpiga, va? Men hallå, vet mamma om att du är här ikväll? Nej. Han är busig också. Busar vi, busar av, busar alla. Nej, men jag går vidare här. Så, nej, men ser man på. Är det inte pappa keyboard? Pappa keyboard är här också. Hallå du! Oj, vilket plånk. Ja, det funkar bra. Men du, jag hörde att du liksom hade spelat så här med massa andra härliga artister och så. Slager. Men aldrig med mig, va? Nej. Nej, för jag minns inte dig alltså. Nej. Nej. Men vad kul för dig. Äntligen liksom. Plötsligt händer det. Och nu har du liksom nått toppen i din karriär. Så nu kan du lägga av. Nej, men grattis.
Lycka till då. Hallå du. Åh, vad har vi här för något lite exotiskt tror jag min son. Vad heter du? Mikko. Åh, Mikko, Mikko, hej. Mikko, du är helt okej. Hej Mikko! Hej Mikko, jag är här ikväll också. Vad kul på dig. Gratulerar. Nej men alltså, ska vi höra de bästa låtarna i hela världen? Vill vi det? Ja. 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 Nej men hallå. Vad är det här idag? Vad händer? Vad gör ni? Vad kommer ni? Vad är varför? Hur? Inte kör. Ja. Lite kör. Ja. Och det kände ni att jag skulle behöva? Ja. Åh oh, ja, jag förstår. Ja, men alltså, ni har övat oss där eller? Ja, självklart. Ja. Ja. Ja, det hoppas jag verkligen. Så jag säger lycka till till er då. Tack så mycket. Det är jättejobbigt att de är snygga också. Okej, okay, är vi redo? Ja! Är vi redo? Ja! Pappa Kim och lillpojken är med och vi kör bara liksom. Och så är ni också med. Ha! Jag har aldrig smittat jord.
6 minuters pause.